Stockholm, stad i världen. Stockholm, gör mig glad. Stockholm, stad i världen. Stockholm, gör mig glad. Jag finns där på vår jävla hytt och... Ja, men så de ni slår sönder en hytt så det är väl lite ni själva också så. Vi. Ja, att ni ska inte komma och anklaga oss va? Nej. Är det så? Har jag sagt det med du? Har jag sagt det? Nej, precis. Fick ni ingen sprit i taxfree? Har ni inte åldern inne eller? 25. Nej, 20. De hade höjt till 25 för att det är så mycket ungdomar. Ja, det var igår kväll det. Ja, det är igår kväll ska jag sprit. Jo, men det är av andra orsaker. Det är för att annars blir ordningen som den blir, vet du. På natta. Ser du vad de bjösar till? Då tråkar man mig i riksdagen nu. I Stockholm och landstingen sker från däck 7. Kan vi få gå av båten då? Jag vill gärna ha en jacka, jag fryser väl. Jag har bara tagit en jacka med. Jag vill gärna ha en tagit det. De har ju varenda plagg för fan, de har ju väskor och allting. Och ska inte vi få det för att vi betalar eller? Fan inte jag med. Jag tänker inte åka hem till Jag tänker inte betala för någonting jag inte har gjort alltså. Det tänker jag fan inte göra. Det ska de fan klart för sig. Jävla idioter. Våra grejer då, när får vi dem? Sen när ni har betalat det. Men vi har betalat, om vi inte kan betala nu då? Jag pratar med polisen. Vad händer då? Vems väska? Den åker han. Inte bara. Passar du den? Ja. Ja, men det är det va? Jag är arbetslös, ja, eller hur? Det är dumma. Jag går i skolan. Du går i skolan, du har 750 spänn i månaden. Jag är arbetslös, jag går på socialen. Jag har en lägenhet med en hyra på 2,8. Och så ska de meningen man ska betala det här skiten. Ja, så ska jag betala det här. Jag ligger redan back för fan med... Det är fan inte sant då. Hej, Norge. Hej, Norge. När vi var på Råsunda så ska vi hem och sova som alla. Nej, hallå. På med korken på flaskan, det är inte tillåtet. Hårspray. Hårspray, det är väl inte hårspray. Koskenkorva är väl inget hårspray i alla fall. Hur kommer man hem till Norrköping utan pengar då? Ja, det är ganska svårt. Ja, precis. Vi har buss där inne. Och ni har biljetterna i påsen. De ligger och väntar där. Ja. De ligger där och väntar. Och Jonsson och hon kommer inte på bussen utan vår biljett. Vi är 8 personer som måste komma hem. Ja. Vi kommer inte hem på med att vi får utan... jävla biljett alltså. Om vi inte får en jävla påse. 8 personer, jag menar. Vad ska vi göra? Ska vi sova i diket eller? Ja, vi måste ju komma hem till Norrköping, eller hur? Våran buss går i 20. Och ni är ju lite frukosta på det. Tyvärr, nu har inte min plånbok på mig. Nej, men jag... Fy fan då. Nu har jag...
Och det är någon smidig. Är någon som har någonting till Tyst om du får höra vad han säger. Jag säger som det är, va? Vem I står... det här fallet när ni bor i en hytt där det är sönderslaget och de har ersättningskrav. Oavsett nu vad som har hänt. Ja, precis, men vi behöver inte vara oroliga för det. För det är inte Men vad vi det som som har gäller, vad som gäller nu är att vi kommer en buss. Det som problemet är Ja, att jag har Bussfan har alltså... redan gått, tror Det jag. gick för 1 minut sedan. Jag har alltså inte, jag måste i alla fall... Ja. Jag måste i alla fall se till att få identifiera det, va? Så det får följa med upp till polisstationen så får vi se till vilka det är, va? Det är det som händer. Ja, hur fan kommer vi hem sen då? Ja, precis, så kommer vi hem. Vi bor i Norrköping. Vi måste måste komma kolla hem. på det på något sätt och titta på det. Ingen har pengar. Alla är panka. Vi är helt rena. Vi är inte ens... Då får vi i så fall, vi får prata, men vi får kanske prata om ni har några... Vi kan vända till där nere. Vi har socialkouren i Stockholm i värsta fall. Socialen. Ska vi ha socialen på oss bara att vi ska komma hem? Det Ja, men är jag inte kan sjukt. alltså- Jag blir av med min lägenhet då. Ja. Så det bara... Hallå. Nej, det är inte på det sättet. Hjälp ska vi fixa på något sätt. Jag kan alltså inte just nu när ni är misstänkta för det här, va? Släppa er ut. Jag måste identifiera er, va? Oavsett. Ja, själva. Men det är inte så jävla kul att komma hem dagen efter när vi ska komma hem. Vi ska hem till våra kompisar, vi ska sitta där. Du vet att Ska de vi- kommer inte iväg utan våran Det var biljett. fest hemma hos min kompis som var i Norrköping. Och vi skulle komma dit. Men nu är det ju ett faktum att alltså, ni bor ju i en hytt som livet. Sönderslagen. Ja, precis. Sönderslagen, ja. Ja. Och det är kanske det är ett faktum så jag måste först och främst rätta mig efter, va? Ja, Det är faktiskt så. okej. Kun tullaan satamaan. Huomio. Pikajuna Helsinkiin lähtee raiteelta 2. Hyvää matkaa. Kiva. Snälltåget till Helsingfors går från spår 2. Trevlig resa. Tämä on oikein ollut. Tällä hetkellä kurssilla ja helvetti vituttaa saatana. Tällainen nuorkaveri. Kysyvät töitä, että joo, että löytyisikö sillä töitä ja sanovat täällä näitä joita. Ei meidän nuorkaveri ei löydy täältä Suomesta, ei löydy töitä. Se on kyllä aika vittumainen, kun Suomessa on, että jos on töissä, niin pitää olla semmonen... Jos menet töihin tätä Suomeen, niin pitää olla vanha ja kokenut. En nuorelle. Hallå! Det här var ju fan här. Onneksi meillä on se pitäisi olla, se on tässä hyvä ainakin, mikä jos laivailu vetää, niin täällä on sen verran hyvä olla, että täällä on kaikki verovapaata ja tää on oikeastaan niin kuin ainut semmonen paikka, mistä voi työtön suomalainen niin vapautua, niin on laivamatkat. Koska täällä on kaikki niin kuin verovapaata ja halpaa. Täältä saa niin kuin alkoholia ja kaikkea partavettä ja sun muuta halvalla. Täällä voi ihminen niinku rentoutua ja muutenkin pitää hauskaa. Sitten kun menet tuonne Suomen puolelle, niin siellä on paha olla. Tosi paha. Det där... Det är ju lite... Vi kollar lite puben eller något. Det där... Det är ju märkligt att man ska ge sig på föremål. No ja, i och för sig så kanske väl det är bättre än att de ger sig på sina medpassagerare. Man undrar ju vad vi såna när vi var
i den här åldern. Man glömmer så fort. Ja. Demensen Mer eller mindre. Precis, det där han... Vakterna, förut nu, då var jag anklagad för att ha sönder taket. De hade ryckt ner någonting. Jaha. Så hamnade jag i fyllecellen. Jag hade inte gjort någonting. Alltså jag var helt oskyldig alltså. Var det på den här båten? Sing it, aj, aj, yippie, yippie, aj. Starkare! Sing it, aj, aj, yippie, yippie, aj, aj, yippie, yippie, aj. Du ska få min gamla skjorta när jag dör. Se vaan vituttaa perkeet suomalaisessa saatana kanssa. On nimittäin niin ylipete kansoja. Naapurissa asuu semmonen, vaikka semmonen köyhä perhe, on tänne. Mitä ei niinku ruokaa ostaa. Niin on. Ei oo varaa ostaa ruokaa. Niin on, ei varaa ostaa sakkoa. Käypi syömässä tuolla Työttömien ruokailujonossa. Ja kaverilla on kaveri omistaa niinku tuon kitkan. Sitten on kaverilla on semmonen niinku... Kaverilla on autot ja kaverilla on veneet ja kaikki. Enää sä nyt sekoita. Ja niin, kaverilla on mersut sun muut ja... Kitka on pystyssä. Toimii helvetin hyvin. Siinä ja sitten vielä kaveri käypi tuolla semmoisella työttömien ruokailussa. Niin, käy työttömien ruokailussa vielä lypsämässä. Niin on, lypsämässä vittu. Man är full eller något. Om man är snäll. Precis. Är man snäll, då åker man ju aldrig fylla sen. Om man är snäll, ja, det spelar ingen roll om man är full. Nej. Det är därför man åker på båten. Det är som en stor skillnad, precis. Ja. Väldigt rätt. Men då ska vi ju vara måttligt full. Man ska vara glad, annars blir det ju förstört. Inte jag glad? Ja, visst är det. Men sist, jag var skitfull. Ja, du vet. Och så åkte jag så här. Och vet du vad vakterna sa? Så det var några finska scener, jag är svensk. Och finska vakterna, de hatar svenskar typ. Nej, det tror jag inte. Nej men typ, ja du förstår. Nej, det tror jag. Nej, men så sa de men så här, de snackar kanske på ett litet annat sätt än vad du är van vid. Jag hade inte gjort någonting. Och de hoppar på mig. Jag kan inte bråka eller slåss eller någonting. Jag bara puttar bort det. Jag satt i 12 timmar. Och sen fick jag pröjsa taket jag hade haft sönder. Jag hade inte haft sönder någonting. Du bråkar med någon. Och det är någon sån här svarting, du vet, senare. Finska senare, det finns det gott om. De börjar bråka ofta. Det är de som börjar bråka. Nu ska du vakta tungan. Ja. Jo, men alltså jag sa finska senare. Det börjar med så att de går tillbaka. Sköt det som du har skött det hittills. Jo, var man är full och glad. Precis. Take my whole life to I can't help falling. Det är du som är chef här? Ja, så säger jag. Ända till Sverige? Ja. Härligt. Så om någonting strular till sig så kan du komma till mig och säga. Och om det är någon som bråkar med mig, lita på mig att jag aldrig börjar bråka. Är det någon som börjar bråka, det är någon som bråkar med mig. Jag tar inte så mycket mer. Nej. Okej, det är jättetrevligt. Då pratar vi med varandra. Okej. Ja. Okej. Det är bra. Ha det bra. Ja. Hej då. Hej då. Hej. Så ska det vara. Ja. Rätt attityd. Lite glada och nöjda. Ja. Men det är ju det som är det fina. Är de glada
och lite påstrukna själv. Det är ju som det ska vara, det är ju därför de är ute och har kul. Ålands hav visar sig från sin bästa sida idag. Ja, verkligen vackert. Så det där. Ja, det gick fort när det började. Den kom inte så fort, men den försvann desto fortare. Jo. Men i huvudet då? En skål för förrådskompaniet. Ja, förrådskompaniet. Libanon. Sist Lars beställningen. Ja. Skål. Jag vill gärna skåla på lite mer grejer. Det är ganska bra. Det smakar bra nu. Ja, nästa gång i Sarajevo då. Ja. Herregud. Nej, vad fan. Nej, då är jag stanna kvar här. Ja, man vill ju inte vara kvar där, men man vill ju inte hem. Eller, man vill ju bort till ett nytt ställe. Det är därför man sitter här nu. Ja, precis. Men man vill ju fan inte hem. Och så har du antagligen så är det bara 4 månader till. Ja, 4 månader till. Ja. Men det är ju schyssta 4 månader också. Sommar. Sen är det bara att dra igen. Välkommen restaurangchef. Tack. Jag är lite sen. Jag ber om ursäkt. Det där... De som just har kommit ombord så välkomna ombord. De som tänker gå hem imorgon, trevlig ledighet. Tack. Man förvånar ju sig att vad folk har för hobbys när man tänker på att det var 2 killar i en hytt som handlade sådana här skumgodis. Och sen blötte upp dem. Och sen trampade de i hela hyttmattan. Tillsammans med klippt pappers sån här. Ja, tillsammans med konfetti. Och vi fick byta mattan. Så roligt de hade. Ja, de hade väl bestämt sig att ha trevligt. Och sen så hände det ju saker, bland annat i bastuavdelningen, som min religion förbjuder mig att berätta om. Speciellt i damsällskap. Oj. Det är precis som om vi aldrig hade varit i bastun. Vi ska aldrig vara i bastun. Eller närmare sagt. Mintelikör eller bisk? Vad är mintelikör? Ja, det är bra. Är det bra? Vad är det för någonting? Vad innehåller det? Det är bra på förkylning. Det är bra förkylning. Om jag kokar vatten och jag tar minter så det är bra. Aldrig jag har... Du kan typ hänga en handduk över skallen så här och minter så är det bra, eller vadå? Jag har inte hela vinter varit förkyld. Mä oon jo vanha mies, mutta te ootte nuori. Mä toivon teille. Meissä on tulevaisuus. Niin. No mitä minun lapsille annetaan? Mitä teidän annetaan? Työttömyyttä. Työttömyyttä ja narkkia. Mitä te... Niin. Sitten poliisilla antaa rahaa ja kaikille satanan... Kaveri, onko meidän tulevaisuutta? Ei mitään, teillä on tulevaisuutta. Suomen valtiossa Ranskan 20 vuotta. Jos työttömänä ollaan täällä näin, niin ajatellaan. Jos työttömänä ollaan, onko meidän mitään tulevaisuutta? Ei mitään. Sitten teitä viihän polkkaan, otet tuosta panna heitä polkkaan taas. Taas pitää jotakin rikoksia tehdä sitten. Saatana. Ei muuta kuin varastamaan enää. Sitten on vaikka, joo tuo oli rossuulta. On tämmöistä enää. On aina paha. Suomen valssi on paha. Osaanko toivon, että pitää saada nuorison yllä oikein. Tehdään semmoinen porukka. Paris oikein. Vaikka sinisilmäinen puoli. Niin, se on ihan sama. Mikä on, mutta se pitäisi panna joku perkele puolue taas pystyy vai sinisilmäinen nuorisopuolue tai joku semmoinen. Semmoinen on vituttaa tuossa saatana perkele. Käydään mä töitäkin näin. Ja sitten sanoo, että joo, pitäisi olla työkokemusta. Joo, työkokemusta. Niin, pakin työkokemusta. Mitä työkokemusta viettää saatana, kun ei vielä ei pokerta mikään. Sä oot saanut saatana 16 vuotta. Saanko ei vittu. Ei pääse mihinkään töihin, niin onko se... No kuka se on ottaa töihin? Minutko? Niin, ei kukaan, kun sulla on työkokemusta.
här Sverigefinländarna åkte ju hem 3 gånger per år. Det var på sommarsemestern, det var till julen och påsken. Och man åkte hem för att visa att det går bra i Sverige och vi har en ny Volvo och sådär. Plus det att man hade ju släkten där. Men det var 3 gånger per år och det betydde en enorm mängd med passagerare. Så. Men det var mycket på det som hela det här bygget. Hejsan. Under kontroll. Hejsan. Christer. Hej. Koska mä tulen Ruotsista, koska mä oon 21 ikäinen nuorimies. Niin mä menen pyytää töitä. Niin kysy, että onko sulla kokemusta? Niin mistä vitusta mä sitä kokemusta saan? Niin. Katulta. Niin, mulla on minä on ihan varma siitä, oikein luota itse. Luotako sapeilla vaan? Mä luotan itse, että mulla on ammattitaitoa. Mut sitten kysy, onko sulla kokemusta? Onko sulla työkokemusta? En oo kertokaa työssä. Anteeksi, ole hyvä. Mene pois. Mene pois, joo, niin sanotaan. Aina se on. Menet sosiaali. Minä sanon sen, kun... Antakaa sulle 20 markkaa. Vittuna on penniäkäs. Voi mennä joku somalialainen. Kyllä niitä on. Joo, siellähän kato... 19 kuukautta. Ja ajelee hienoilla autolla Suomessa. Mutta ajatteko te? Saattako te edes ajokorttia? Viva Finland, godnatt svenska, viva Franco, arriba Espanja. Joo. Me olemme suomalaisia patriootteja, uusnatsia, mutta myöskin mustalaiset ovat erilaisia. Koska me vihamme pakolaisia. Yli kaiken mutakuoneja ja mutantteja. Tämä on minun poikani, 26-vuotias. Minulla on 5 viikon ikäinen vauva, vaikka täytyy ensi kuussa 50. On. Tämä on, nyt tuli hänestä vanha poika. Ohan pojat, oi. Me natsit vapautamme. Me natsit vapautamme. Minä annan kättä, mutta mä oon nähnyt Lapualla tulitikut sinisiä ja mä hieno poika. Kuule, me natsit, me jalostamme rotua, mutta me emme hyväksy tällä hetkellä Ruotsin saastaista pakolaispolitiikkaa, koska 90% ruotsalaista ovat homoseksuaalia ja liian humanistia. Meidän Jumalamme on Lucifer eikä Jeesus. Jeesus on humanisti. Olemme natseja, me inhoamme mutakuonoja. Heidät kaikki täytyy järjestää pois Euroopasta. Ruotsi petti Saksan toisen maailmansodan aikana kieltämällä oman rotunsa, vaikka ruotsalaiset ovat tosi erilaisia. Tämä merkki takaa laadun. Joo, näin on Marjat. Heil Hitler. Vaarimme suomalaista rotua. Vaaleita rotua kunniaan. Näin on Marjat. Sen kunniaksi, Sieg Heil. Heil Hitler. Sieg Heil. Adolf Hitler. Meidän germaanien esi-isä. Minunkin poikani on germaani. Mä näin sen kurjuuden. Mä olen Auschwitzissa käynyt ja nähnyt sen kurjuuden. No. Mitä siellä on poltettu ja tapettu? Ei siellä ole mitään poltettu. Mulla on silmät päässä, mä oon nähnyt. Minulla on silmät päässä, mä oon nähnyt. Mä oon itse nähnyt Auschwitzissa, mä olen nähnyt minkä siellä oli semmoiset hiustupsurajat kuule. Yksi huone, kuinka mä sen nyt sanoisin, 5 kertaa 15.
hiuksia kato. Ja sitten oli toinen huone, missä oli tekohampaa ja kaikki. Se oli vuonna, odotat nyt kuinka sitten aika, me mentiin Riihimäen KTV-yhdistyksen mukana sinne. Me käytiin siellä ja katsottiin, se oli kaamea katsottava. Ja toi äijä vouhottaa täällä, että ei mitään ole tapahtunut. Mä olen itse nähnyt. On kamala, jos tommoset pääsee valtaan vielä. Ei ne pääse. Nuoren miehen ujoi vaan näin pöydässä pienen kahvilan. Syystä jota tiedä en, sanalta suklaasydämen. Suklaasydän pinokuore aina murtuu suoren. Niitä tarjoaa miehet nuoret, aitoa vain saanut en. Bumsidum, bumsidum, bum. Bumsidum, bumsidum, bum. Hän ulkona mua kuljettaa ja ostaa minkään irti saa. Mut pohjimmiltaan kuka ties, on hänkin oikein kelpo mies. Suklaasydän sisällensä kätkee halvan sormuksen. Nej, jag nykterist. Ja, jo. Ja, visst. Jag får skåla mig på finska. Kippis. Kippis, satana. Kippis. Man ska säga satanan också. Ingen Satana kippis. Nej, inte satana kippis. Kippis. Jag får smaka igen inne. Ja, visst. När fick ni inte ut spriten? Jag tror att det var vid halvsju. Nu kommer jag ihåg. Jo, men när Jag åker framtidsplaner. När påminner jag inte glömmer. Jag ska påminna dig, Jocke. Jag lovar. Det är ingen fara. Mm. Det är bra. Men Åke, hur länge har jobbat på Securitas? 5 år. Va? Bara nätter som Åsa då? Jajamän, bara nätter. Fan, sumpa familjen, allting. Osocial framförallt. Ja, det är man. Känner du så? Ja, jag känner mig ganska osocial eftersom jag har familj. Va? Jag får ju inte så mycket tid. Jag får ju sova hela dagarna. När de andra är vakna, då sover jag. Och sen är det dags för mig att åka och jobba. Eller, jag menar, det är, i och för sig så har jag valt det själv då. Därför att jag tycker att... Från början var det att jag tyckte att jag hade mer tid för min dotter då. Men det visade sig att så var det inte, va? Och då är det nästan bättre att ha en måndag, fredag jobb. Helgerna tillsammans och allting. Och nu börjar hon bli så pass stor, va? Så hon börjar reagera och tycker att det är tråkigt att man ska åka iväg på kvällarna. Det blir ännu jobbigare att åka iväg. Ja, men visst blir det absolut. Men hon är fin dotter. Ja, hon är söt. Minns du snacka med den här telefonen där? Ja, bra att glad. Ja. Då när du skulle ut då? Ja. Ja, hon är helt klart det bästa som har hänt än. Jennifer. Tror jag måste till tingsrätten. Jo, men det är sant, vet du, för att nu har vi liksom värsta vårdnadstvisten på gång. Jaså? Jajamän. Det är hårt att åka. Ja, det är hårda bud. Jättetråkigt. Jo, men det är skittråkigt liksom. Man vet ju liksom inte om man ska... Vad man ska göra. Man vet inte vad fan man ska satsa på. Man vill ju liksom ha grabben, men man vill ju liksom inte upp och strida eller... För det är ju grabben som lider utav det. I till syvende och sist. Ja, visst. Och han är ju oskyldig. Det är så tråkigt att man inte kan komma överens vuxna emellan då. Men jag förstår liksom inte en grej. Det är det att liksom tjejen, hon hatar ju mig. Jag liksom tycker inte så bra om henne. Så ringer hon hem till mig fan liksom och
Och så vill hon att killen ska snacka med mig. Ja, det var ju schysst gjort i och för sig då. Hon ringde. Och så att hon... Ja. Men vad vill du göra? Jag vill ju ha grabben. Du vill bli vän med henne i första hand. Så ni kan komma överens och ni kan prata med varandra. Egentligen så skulle vi ha dagtidsjobb. Tunne outorimissani on kuin paino povellan ja kuitenkin niin onnellinen on. Hei Karjalasta heilin minä löysin, vaimoin hurmaa. Han var nog din håran. Det är samma takt på alla låtar. Jag var 14 år och jag hade min första kniv. Den högg jag i pappas rygg. Ja, det är sanslöst alltså. Det måste vara det måste vara det fulaste språket i världen. Värme. Det är rumänska. Ja. Sen förhoppningsvis ska jag åka till Östman igen. Till Bosnien. Om man har tur så slipper man vara med hemma i Sverige en vinter. Jo, men det är så mycket varmare i Bosnien. Ja, men fan, jag har ingenting att göra hemma. Det har varit så många år. Det är bättre att vara i vägen. Tycker jag. Så vi se. Du då? Nej, det är så sagt man vill ju väga igen. Ja, jo, det är ju bra så. Det är bra jobb man har också. Men om man väl varit iväg ett par gånger så vet man hur det är. Vill man gärna väga igen. Ja, vadå? Det är ju bara åka. Nu när det är jävligt få som söker nu. Det stod som 19 papp i månaden. Ja, men de ska ju höja det också ännu. De snackar med att de ska höja till samma nivå som danska och Han Oxe Gren sa ju det. Så jag menar 5 och 10 000. Men då får man ut en 20. Ja, 20 papp ska du få ut och sen även. Jag menar, det går inte att göra av några pengar. Eller? Ja. Och sen, det är ju redan klart också att du får en hemresa också. Det är ju gratis. Ja, det är skattefritt. Det är helt jag fick brev från Bolan som var i Bosnien. De har varit väg på... En jag vet. De har varit väg på 60 timmar. Många kompisar. De har åkt till Belgien eller vad fan det var någonstans. Han har gjort oss 17 papp. på en helg. Så liksom det går ju att göra åt pengar om man vill. Det drar ingen jalla liksom. Nej, får vi se vad som händer. Har du herpes? Ja, tror du det? Ja, jag menar det. Nu är det inte synligt, det är lite så här latent. Ja, men det kan man få det med. And all the girls, yeah, that's my boy. Tiedätkö minkälainen suomalainen nuori työ? Tiedätkö minkälainen se on? No se on varmasti katu. Se on semmoinen, että se on kavunkulkija, kävelee kadulla, käppäilee ja ottaa sosiaalivirastosta rahaa ja päivärahaa. Mitä saa? Ja varastaa lopuksi. Niin. On pakko varastaa, koska sä et saa mistä. Sen varmaan itse suomalaiset, kun suomalaisen miehen on töitä. Tekee varmasti sen työn tunnollisesti. Niin tekee, jos sillä annat ottaa. Ja tekee vähän lisää. Niin no siihenkin varmasti, jos lähtis töihin. Ja tekit töitä. Minä tekisin perkele töitä. Mutta et sä voi tehdä sinun otettua. Näin on. Työ riippuu siitä ihan saatana, kun ei pääse mihinkään töihin perkele, kun ei oo sitä työtä. No mä ymmärrän tehdä sun tapaa. That I see, set my butt. I don't go that way. I don't get back. Yeah. Nu ska jag säga, om du skippar ölsorten. Ja, visk. Whisky, jag vill ha Du gillar whisky. whisky? Jag tycker om whisky. Åh fan. Whisky då. Men whisky, det är inte helt fel. Whisky. Är det någon speciell sort? Det är bättre än hjärtat. Det är bra för hjärtat, ja. Ja. Ja, jag kan tänka mig det. Ja, whisky det är bra. Du, dina barnbarn då? Tycker de om whisky? Nej.
De tycker inte om, de tycker om likör. Tycker de om likör? Nej, det är växt. Det är inte bra. Det är inte bra. Jag tycker om fisk. Det är whisky bättre. Whisky och vatten. Whisky och vatten? Ska du ha vatten? Vad har vatten att göra med whisky? Därför kokvatten det är så starkt. Ta bort törkan. Ja. Jag vill ha lite bara varje morgon. Du vill ha den? Hallå. Vad rekommenderar du då? Om du vill ha en liten sup, vad rekommenderar du då? Vet du, jag har kallt lägenhet så därför jag måste ha lite sup. En liten sup, men vad vill du ha som en liten sup? Alla gånger så jag har kallt lägenhet jag måste ta lite sup och mintor. Mintor? Mintor, ja. Finska mintor? Ja, jag vispar ägg. Du vill ju ingen svensk, absolut. Nej, jag vispar ägg. Nej, du tycker om film. Vad du är som människa. Ja. Du själv alltså. Du tror att du är någonting. Men vet du vad ditt slag av folk har gjort för så många människor i världen? God morgon svenska, god morgon finska. Ja. Why do you call me a homosexualist, by the way? Why? Because you are an animal type person. I'm not a Jew. But why? You are humanist. My God is Lucifer. Well, I am Lucifer. Gott mit uns. It means a devil with you. Devil. I am devil. Yes, you devil, but why don't you take that whole devil with you and go to hell there and live there happily? Next month I am 50 years old. I have 5 weeks. Son. You should be ashamed. As I tell you, be ashamed of yourself. Have you been in the army? I am a colonel lieutenant. No, I'm a homosexualist. I've never been to the army. Why? That's how you think. That's how you think. I'm a homosexual. Why you are not going to army? You tell me I'm a homosexual. I am soldier. Oh no. This is just so crazy what you are doing to other people. It is so crazy. It is so sick. I think you should get some help. I have photos here. You're sick. I am sick. I want to be sick. Because my God is Lucifer. What about Take it easy, son. What about the 6 million Jews, by the way? No, it's no 3 million. 3 million only. No, right. Very good. Are you proud of your 3 million? Yes. 6 fucking million they've been. Do you know? Should be ashamed Winston of yourself. Churchill was homosexual. Juden against Churchill. You are Churchill against crazy. Homolordi. Mä vedän turpaan tota saatana lordia. Antaa tulla vaan. Kyllä täältä pesee kuule. Führer on. Well, I'm from Holland, and I know what bad those guys have done. I mean, and these out of their minds they are. Some sickness. Some sickness. They're completely. Yes. I'm a homosexual. Yes, I'm a homosexual. Yes. I can prove it. You are. I can prove it. I reckon it's the first. I mean, they're a bull. No, I'm happy I'm getting out here now. I mean, I couldn't stand them a few hours more. I couldn't. No, I couldn't. Yes, he was completely sad man, sad business though. But all right, here we go again. Here we go again. Hello, Sweden. Hello. Yeah, see you next time I'm on this vessel. Det ser ut. Nu lämnar vi karutan här. Ni lämnar nu? Ja. Men ni kommer igen? Det gör vi. Det är fint. Ja. Vi har haft en trevlig resa. Det låter bra. Tack. Men vi är lite missnöjda med frukosten. Frukosten? Ja, för att det var en liten tid så här. Man kommer ner 8:30 här och då är det stängt. Det är inte riktigt tycker jag. Jag vet inte om det är ni eller vi som har klockan fel, men det är en timme skillnad. Det fixar vi till nästa gång. Tack för de trevliga resan. Du får skriva till presidenten så ändrar vi på klockan. Har ni president också? Vi har president i Finland, ja. Ja, vi med. Så om vi skulle gå i samma tid som Europa så då skulle det inte vara något problem med frukosten. Det är ett gäng som har varit ombord här. Och det är tack vare den här mannen. Han fyller 60 år. Va? Det är därför vi är ombord här. Va? Var det dina blommor här i hytten? Ja, det är därför vi är här. Hur gör med blommorna? Får jag ta med dem hem? Naturligtvis får du ta dem med dig. Nej, varsin hör hemma här, men blommorna får du ta med dig. Bra. Lycka till i fortsättningen. Detsamma. Hej. Jo, siellä he ovat. Tulette me 10 uutisissa. Kiitos.
Herrat Helsingin on hieno ja sä varmaan tiedät sen. Ne on tohtoreita, maistereita, melkein jokainen. Ja ne luodan lupaa, tuulen tupaa pelkää sanoissaan. Hyvä kaupunki ei maalta ole mennä asumaan. Lyylilevä perä tietää, että mitä merkitsee. Ja, hörni, nu är det så här va. Jag har varit här ett par timmar nu va. Så att, och nu dyker ni upp alltså. Inte nog med att ni missar en timme mellan finsk och svensk. Ni har glömt att ställa om era väckarklockor till svensk sommartid också. Så det blev ett par timmar som vi missade. Men det är okej. Vi kör ju en konferens här nu som är lite halvimproviserad. Så det gör inte så jättemycket. Men det är jättebra om ni kan dyka upp lite närmare utsatt tid i fortsättningen när vi har sådana här konferenser. För då hinner vi med så mycket annat roligt också när vi... Ja, därför var sena. Sådär, nu har vi den färdig. Så får de börja konferensen med en liten läskande drink. Hyvät herrat, toivotan teidät tervetulleeksi tähän Suomen uusnatsien puolueen, KDP:n eli kansallisdemokraattisen puolueen laivaseminaariin. Me voimme sanoa teille suoraan, että Suomen paras ystävä on todellisuudessa Ruotsi ja Saksa. Ilman Ruotsia me emme olisi selvinneet talvisodasta, koska ruotsalaiset antoivat meille erittäin paljon hyvää apua. Saksalaiset antoivat aseet, mutta ruotsalaiset antoivat meille materiaalista ja taloudellista apua. Ni vet att den här konferensen är mycket intressant. Vi har inga krav på att göra någon nytta alls. Bara ta det lugnt. Det är en trevlig konferens. Det är mycket ovanligt för mig egentligen. Det har alltid varit krav på det, men nu är det precis som vi vill. Va? Och sen har jag bara ytterligare ett endaste krav på er. Vet vad det är? Ni måste gå upp och käka sjöfrukosten imorgon. Annars blir jag besviken på er. Det är ett krav och det betyder alltså att antingen får man sova någonting eller också se till att man vaknar. Mm. Mycket välkomna ombord. Det är glädjande att ni ville fira mig så här ett trevligt sällskap. Skål! Skål! Ruotsalaiset ovat hienoa rotua. Vielä hienompaa oikeastaan puhdasrotuista ajatella kuin suomalaiset. Me olemme aina olleet ruotsalaisten orjia, mutta tällä hetkellä Suomen kansa nousee. Ruotsalaiset ovat viikinkien jälkeläisiä. Me emme ole sitä valitettavasti. Mutta tällä hetkellä me olemme viikinkejä. Yksikään mutakuono ei raiskaa meidän naisiamme. Me pidämme sitä huolen. Skinheadit ovat meidän miehiämme. Turussa hakataan joka viikko ravintola Safarissa mutakuonoja. Skandinaavia Jumala Odin johdattaa meitä ikuiseen taisteluun. Ja minä vanhan äitini haudan kautta, minä taistelen ensimmäisenä, vaikka henkeen ja veren asti. Tämä on velvollisuus pohjoista rotua kohtaan. Sieg Heil! Eläkää Suomen pohjinrotu! Sieg Heil! Sieg Heil! Nöden har ju ökat också i vårt område och det har blivit väldigt dyrt med sjukhem och sjukhusplatser så att patienterna skrivs ju ut mycket snabbare ifrån Södersjukhuset som är vårt stora akutsjukhus då. Så, och då får ju vi hem de här mycket sjuka människorna som behöver hjälp. Jag känner mig jättelyxig i alla fall. Ansiktsbehandling igår och make-up igår. Bara ompysslad. Jag hade massage igår, ja. Det var jätteskönt. Det är faktiskt jättebra. Ja. Det är liksom en hel dag. Det är därför jag åker. Jo, att bry sig om sig själv. Att, ja, det betyder ganska mycket faktiskt. Ja. Vad det var, åt ni på à la carte eller? Ja, vi åt à la carte igår kväll. Satt över 2 timmar och bara åt och göt och drack och hade fnissigt roligt. Så jävla bra. Det var samma massage som jag fick idag då. Ja, precis. Ja, nej, det var helt fantastiskt. Ja, det var det faktiskt. Vem var det som masserade dig då? Det var en kille. En pojke. En pojke var det. Oj. Jag kände mig som en mor för han. Nej, men skämt åsido, det var helt fantastiskt. Nu har jag fått massage förut. Ja. Nu var det lite fel. Nu skrattar va? Nej, men liksom, det är ändå liksom det här lite
lite kraftiga liksom, när en kille gör det, va? Tjejerna gör det också jättebra. Men jag tycker de hade styrka också. Ja, vi kan ju inte jämföra eftersom jag bara har haft honom i och för sig, va? Ja, jag undrar om han är ledig. Jag måste berätta en kul grej. Svägerskan då, och så svågen. Och jag sa så här, det är ju skillnad på manliga och kvinnliga företagare. Kvinnor är ju ofta mera kvinnor än företagare. Killar däremot, de är företagare. Ja, det går vi inte på. Kvinnor, de har känslor, de visar det på tydligare sätt än vad karlar gör. Men det behöver inte hindra företagen. Jo, det är ett väldigt stort fel. Företagen lider, företagen blöder därför att man ger ut för mycket pengar i förhållande till vad man får igen av arbetskraften. Det kan inte vara hur omänskligt och praktiskt samhälle som helst. Frisörer som sitter och fikar, det händer ju lika ofta hos en manlig företagare i frisörbranschen. Så jag tror inte att det är specifikt kvinnligt. Nej, övertalighet på personal hade man. Eftersom branschen till stor del är kvinnodominerad så är det lättare för mig att se tjejfilmer. Ingen negativt i övrigt. Men... Jag tror att det gäller i alla möjliga, det är inte bara vi. Det är massor med branscher som har haft det så. Du smäller det? Ja. Jag tycker vi ska resa oss upp och så höra vi för Lasse, va? Okej, vi hör för Lasse då. Tillfälligt lev för Lasse som idag fyller 50, säger vi, va? Han fyller, då säger jag... Hurra! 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 Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Ryska flottan skålen, Lasse. Till botten. Oj, oj, Ja, vad tyckte du om mina klasskompisar? Första gången du träffade dem och ska ut och festa med? Nej, jag tycker de är jättetrevliga. Du får öppna det här själv. Men jag hade ju räknat med en väldigt mycket värde. Det här tycker jag har gått väldigt lugnt och sansat. Ja, men du räknar med det värsta när du skulle vara oss. Jo, det är klart. Liksom, nej, men det, vi har ju haft klassfester och sånt förut. Så jag vet ju ungefär hur alla är, om man säger så. Men att någon dricker lite för mycket och somnar, medan det är ju... Ja, men man borde ju kunna försöka ta sig till hytten. Liksom ligger 2 meter från hytten och inte klarar av att ta sig dit. Liksom, och man får bära killar som är dubbelt så stora som en själv då, från dansgolv. Jag hade ju som sagt kunnat föreställa mig att det skulle kunna bli värre. Så jag tyckte det var himla fina ungdomar. Ja. Jag tyckte det var jättekul att du följde med faktiskt. Det uppskattar jag, för att vi har ju inte varit ute och speciellt mycket och rest eller gjort något sånt här tillsammans. Och sen var ju alla väldigt måna om att vi skulle ha roliga föräldrar med oss också. Det tycker jag att det har ju varit bra. Ja. Men jag undrar vart de andra 2 föräldrarna har tagit vägen. Jag har inte sett till dem. Visa lite grann, för dra några toner. Ja, några toner tycker jag kan dra. Vi måste höra att det funkar. Jag vet inte vad det är för stämning på. Ja, men det är inte så noga nu, bara piper lite. A och C då. Det är inte min stämning. Ja, det kommer. Nerverna. Knäpp upp den där under också så är det ännu bättre. Hör min sång, de klara aftonstjärna, de som lysar där på himlen blå. Ta en hälsning med dig till den kära, hem till den jag alltid tänker på. Ungdomen har väl alltid varit lite
orolig här och sprider. Lite mera på bettet. Ser du? Hur är det med restaurangchefen? Jo tack. Har du bråttom? Om jag har bråttom? Ja, jag är student. Det är rätt där, ja. Jag har lindsiviteet No. Men du minns du väl själv när du var ung? Ja. Först det faktiskt är jag undrar om inte det har lite med uppfostran att göra också det här med att det där. Det har blivit våldsammare. Men det har ju hela samhället blivit ganska mycket våldsamt. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular sign. I'm not packed up a wheel. I just want your extra time. Tyvärr då, det blir inget mera. Det blir inget mera. Vi ska få en kryssning utav oss. Vi ska få en kampanj sen också. Utav evenemang på våra kryssningsvärld. Men först, om ni ska vara lite tysta, kan vi förbe om en riktig tystnad? Jag tror Niklas har någonting att säga. Ja, det är så här. Har ni alla sett Kär och galen? Det här är inte Kär och galen. Alltså. Men min lilla gumma här, varje gång när vi tittar på Kär och galen så säger jag så här: tänk, det där skulle jag vilja göra med dig. Och då säger hon så här: jag ska säga nej varje gång för jag vill inte gifta mig i TV. Men nu säger jag så här: vill du gifta dig med mig, älskling? Ja. No johan ne herrat varastaa niin paljon rahaa. Kuulta, aina kerran loppuun. Suomessa on 500 000 työtöntä. Sitten tulee televisiossa uutinen, että 17 000 on annettu töitä. Sitten on tämmönen 50 000 kuitenkin työttömänä. Sitten ilmoittaa, että työpaikkoja on avoinna. Ja sen mä oon huomannut ainakin, mitä on työpaikkoja avoinna. Ne työpaikat on avoinna Helsingissä. Siis sen voi sanoa suoraan, vaikka tää teitä on aina sen kuullut, niin minkä helvetin takia suomalaiset ottaa rahat pois lapsiperheiltä. Lapsiperheiltä vetää rahat poikkeen. Lapsi on kasvava ihminen. Siltä on rahat poikkeen. Hänen kasvatusrahasta ottaa rahat pois. No, äiti pystyy jollain tavalla kuusantamaan hänen elämän sun muuta, mutta sen mä sanon suoraan, niinku aikoinaan 50-60-luvun, niin kuin minunkin faija 60-luvun mies sanoi tälleen mulle, että nuorissa on tulevaisuus. On pojan tähden alla, tää koti mulla mainen. Mä elämässä laulan, sillä olen suomalainen. Oi jospa tietäisivät maailmalla, nyt mitä voikaan olla taivaan alla. On täällä kansa, joka kyyneleistä aikaan saisi aika monta valtamerta. On täällä monta yksinäistä, mutta niin paljon kiellettyä rakkautta. Nyt ettei siitä kertojaksi liitä taulut, eikä ikävöivät lemmen laulut. On täällä elämä raskasta työtä, ja siinä harvemmin on onni myötä. Se tietää vain yksin suomalainen. Sitten kun me ollaan 4-50 ja meillä on niitä nuoria alla, sanotaanko me ihan samalla tavalla, että nuorissa on tulevaisuus? Vai pihataanko me niitä rahoja, mitä me ollaan ansaittu, niin oikein piiloon kassojen taakse, että ei minun raha ei saa. En varmaan anna tuota. Nyt on mulla 50 tuolla taskussa, en varmasti anna sitä kenellekään. Joku tulee oveen tälle pyytää hyvää iltaa tai hyvää päivää. Meillä olisi tämmönen sota-invalidikeräys tai joku vammaisten keräys. Anna 5 markkaa arpa. Ei oo rahaa. Vaikka tilillä on perkele 10 tonnia rahaa. Sitä mä ymmärrän. Laustaan nyt, että nuorissa on tulevaisuus. No,
Sitten kun nämä vanhat pierat kuolee poikkeen, me ollaan täällä. Sinä ja minä. 70-luvulla syntyneitä, mutta nämä vanhat pierat kuolee. Me ollaan jotain 3-40. Mitäs myö tehdään? Myö ollaan perkele, eletään eläkkeelle ja samalla tavalla. Nuorison tulevaisuus. 40. Niin. Päästä eläkkeelle. Niin. En tiedä. Ei. Elää nyt poika. Vai että sinä menet 40 lähtee eläkkeelle. Onko se joku semmonen helvetin paha vika selässä tai jossakin tämmöisessä? Suomalaisen sä helppo keksiä. Sanoit näkymiin, lyhdyn alla erottiin. Nyt sua näkö, elää milloinkaan. Sanoit hiljaa näkymiin, lyhdyn alla erottiin. Nyt sua näkö, elää milloinkaan. Yhä etsin yhtä ikkunaa. Näen niitä monta miljoonaa. Kuljen iltaan tummuvaan. Valot kertoo muistoja ja tiedän, en voi sua unhoittaa. Kuljen iltaan tummuvaan. Valot kertoo muistojaan ja tiedän, en voi sua unhoittaa. Kiitokseni.